kunde hålla ut och vinna även om han släppte in ett extra mål. Det kommer läget direkt för Johansson. Vilket läge. Samtidigt som han trycker in 1-0. På något sätt lyckas Elin Johansson trycka in ledningsmålet. Och vi spelat en halv minut. Knappt ens en gång när Elin Johansson lyckas snirkla in 1-0 alldeles i matchinledningen. Och då har publiken knappt hunnit ta sina platser när Elin Johansson gör sitt första mål för den här säsongen. Bollen från Helin. Så hamnar ju Frejn och Rolin i trubbel här inne. Och Elin Johansson lyckas forcera in ledningsmålet efter 30 sekunder. Jaha, ja, vilken start. Stark i det här duellspelet, Hanna Pettersson. Löpningen utanför från Elin Johansson som chippar in hela vägen och tappar den. Det är 2-0 för Piteå. Pauline Hammarlund när Frejn tappar det där inspelet från Johansson. Och då är det 2-0 genom Pauline Hammarlund. Hon är numera uppe på 8 fullträffar. Och här har vi situationen när hon är så stark. Hanna Pettersson och sen Elin Johansson som tar löpningen, slänger in bollen. Där finns ju Pauline Hammarlund. Nummer 9, Pauline Hammarlund. Pauline Hammarlund, en av säsongens absoluta successpelare. Här sitt 8:e mål för säsongen när Frejn ställer till det och tappar ut den där bollen. Tveksam även vid 1-0 målet och uppförsbacken blir allt svårare att hantera här för Linköping.